Hej, jag heter Jakob Smith och arbetar som konsult och revisor mot offentlig verksamhet på EY. Tillsammans med min kollega Ann-Marie Ek så kommer jag den 4 juli att hålla ett seminarium på Almedalen. Klockan 13.00 i Kopparsalen på Clarion Hotel Visby. Seminariet kommer att handla om vem som ska finansiera välfärden 2030. Med vår kompetenta och namnkunniga panel ska vi diskutera denna högaktuella fråga. Hoppas vi ses!